Okej, så idag ska jag visa dig vad ska du göra efter du har installerat SAJ växelriktare. Så efter du öppnar Keeper-appen, du klickar på service. Och sen här fjärrkonfiguration. Och sen Bluetooth. Nästa. Och sen vi kan se den enhet som vi kan koppla. Och sen vi kopplar den med Bluetooth. Den första gången du trycker på här, du kommer se det här konfigurera. Du kan välja Wi-Fi-konfiguration i sådana läge eller hoppa över. Så den första gången vi kommer göra Wi-Fi-konfiguration. Så du kan välja den network. Jo, så det kommer visa konfiguration slutförd. Och sen nu vi kommer hit. Den här är kommunikationsmodul. Den här växelriktare. Så här network status. Så om du drar ner att refresh. Vi kan se network status. Så det är på. Om du vill ändra wifi, du kan trycka på den kommunikationsmodul. Och sen på högtoppsidan här. Du kan ändra vid wifi-konfiguration. Till exempel här. Och sen du kan ändra till någon annan. Spara. Till exempel du kan också göra återställ fabriksinställningar eller starta om modulen om det kan inte koppla till internet. Och sen det är också möjligt att göra till exempel nätverksdiagnos. Du kan diagnos och sen kolla resultat. Jo, så efter wifi-konfiguration, du kan se här. Här det är växelriktare, det visar initierat. Så vi kan trycka på den. Så för batteripaket SAJ Bio 3, du behöver inte ändra någonting. Nästa. Och sen här för nedre gräns för batteriets kapacitet, det är 20%. Och sen övre gräns är 90%. Så du behöver inte ändra någonting. Och sen batteriuppvärmning är om du vill, du kan slå det på. Nästa. Och här ledningsmetod, det beror på hur många smart mätare har du använt. Om du använder ingen mätare. Om du använder en mätare, då visar det en 3-fas 4-tråds mätare. Och sen om du använder 2 smart mätare, du väljer den. Så här, du använder 2 intern CT smart mätare eller 2 extern CT. Du kan också blanda dem. Det spelar ingen roll. Så om du använder 2 smart mätare, du väljer den här. Nästa. Så här är exportbegränsning. Om du har 3-fas och begränsad effekt, du har av. Om du vill begränsa export, du kan också välja här. Jag har ingen, så nästa. Så arbetslägen, vi har många. Den första är självkonsumtionsläge. Det är den vanligaste som vi har PV. Den först vi använder som belastning. Den andra som laddar till batteri. Och sen annan du exporterar till nätet. För tidsanvändning, det beror på vilken tid du charge, vilken tid du laddar ut. Och sen vi har också backup-läge, så du laddar batteri först. Och sen för effekttoppning, reducering, du har det om du vill reducera din effekt. Och sen upgrade, om du kopplar in det till nät, du använder det. Så vi använder självkonsumtion. Nästa. Laddstation, om du har IB-laddare, du kan ha det välja. Nu vi har ingen, så nej. Bokfyr aktiv kavning. Så
Den här det är AFCI vi har det på. Så för land, just nu vi är i Sverige. Och sen nätverkslevnad, det beror på vilken du använder. Och sen tidszon, vi har den korrekt. Och sen vi använder automatisk tidsynkronering. Då är det nästa. Så nu det tar lite tid att konfigurera. Så den visar konfigurationen är färdig, så du behöver uppdatera. Gå till uppdatering. Så om du vill, du kan uppdatera nu här. Uppdatera alla. Om du vill inte uppdatera just nu, du kan bara gå ut. Och sen den där. Öppna keeper. Och sen du kan fjärrkonfiguration, bluetooth. Sen anslut till den igen. När du ansluts, det visar att det är initierat. Så det menar autobla. Du kan också kolla på anläggning här.